Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med hjälp av nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Välkomna! Dagens första nyhet handlar om att bidrag räcker till mindre. Just det, priserna har stigit mycket i Sverige de senaste åren, vilket innebär att barnbidraget täcker och räcker till allt mindre och det täcker allt färre utgifter för familjer med barn. I dagsläget är barnbidraget 1250 kronor per barn. Men enligt en beräkning från Länsförsäkringar borde det vara 1600 kronor för att hålla jämna steg med de ökade kostnaderna, med inflationen, med de stigande priserna. Barnbidraget har inte höjts sedan 2018 och Stefan Westerberg från Länsförsäkringar påpekar att bidraget idag räcker till färre saker än för 6 år sedan. Han säger att många föräldrar inte längre har råd att köpa kläder som jackor, strumpor och skor till sina barn. Partiet Socialdemokraterna har nu lagt fram ett förslag om att höja barnbidraget med 200 kronor extra i månaden. De vill också höja studiebidraget med 200 kronor i månaden. Vad tycker ni om det här förslaget? Självklart måste vi höja barnbidraget. Jag tänker priserna 2018 och priserna idag 2024, vi är snart 2025. Det är stor skillnad. Jag tänker till exempel blåbär, en sådan sak som blåbär. 2018, jag kunde köpa en burk blåbär för 16-17 kronor. Idag på ICA kostar de 36-37 kronor. Samma burk. Så ja, vi hade behövt dubbelt barnbidrag. Vi går vidare till vår andra nyhet som handlar om att ministern på bilden här, inte statsministern, men ministern som är vår utrikesminister, och hon heter Maria och hon flydde från tomater. Just det. Sveriges utrikesminister Maria Malmer Stenergard blev nästan träffad av tomater i riksdagen under torsdagen. Incidenten inträffade när Maria talade med andra politiker om situationen i Gaza. Några personer som var närvarande för att lyssna ska ha kastat en påse innehållande något rött. Vilket senare visade sig vara just tomater. Påsen landade nära Stenergard som snabbt sprang ut ur riksdagen. Moderata politikern Ann-Sofie Alm bevittnade händelsen och berättade att de personer som kastade påsen uttryckte sitt stöd för palestinierna i Gaza och skrek om folkmord under attacken. Statsminister Ulf Kristersson på bilden reagerade starkt på incidenten och fördömde hotet mot Stenergard. Han betonade att även om man får ha olika åsikter är det inte acceptabelt att störa viktiga samtal genom våld
eller hot. Efter attacken grep riksdagens vakter 3 personer. Kristersson vill nu stärka säkerheten för politiker i riksdagen för att förhindra liknande händelser i framtiden. Då går vi vidare till vår tredje nyhet. Explosion vid hus. En familj med 3 barn befann sig hemma när en handgranat exploderade utanför deras hus i Angered i Göteborg. Händelsen inträffade tidigt på morgonen till idag. Ingen person skadades, men flera fönster gick sönder på grund av explosionen. Familjen som bor i huset blev mycket rädda och det blev även en granne som vaknade av den höga smällen. Självklart blir jag rädd när något sådant här händer, säger grannen. Några timmar senare exploderade ytterligare en handgranat i Partille strax utanför Göteborg. Polisen undersöker nu om det finns en koppling mellan de 2 explosionerna och om gängkriminalitet kan ligga bakom händelserna. Då är vi snabbt och lätt på vår sista nyhet. På bilden här bredvid mig ser ni en lus, en hårlus, och i plural blir det många löss. Så här får du bort lössen. När hösten kommer och skolor och förskolor startar igen är det vanligt att en del barn får löss. Löss är små insekter som lever i håret och suger blod från hårbotten, vilket gör att det kliar. För att bli av med lössen måste du kamma håret noggrant med en särskild luskam som du kan köpa på apoteket. Dessutom kan du använda ett lusmedel. Efter några dagar ska du upprepa behandlingen och kamma håret igen. Det är viktigt att veta att löss inte har något att göra med om håret är smutsigt. Faktum är att lössen faktiskt föredrar rent hår och de sprider sig lätt mellan personer. Om någon i familjen får löss behöver du inte städa hela huset. Lössen kan bara leva utanför håret i 24 timmar, förklarar apotekaren Camilla. Du behöver inte få panik och tvätta sängkläder och liknande, säger hon. Nu håller vi tummarna att ingen av oss får några löss här under hösten och vintern. Tack för att ni lyssnade. Vi ses i nästa sändning. Hej!